Hej hej. I dag så är jag ute på en liten tur och du ser ju kanske att nu börjar det bli lite rande sånt. Kallt här i norr och vintern är ju här och jag vet ju också att vintern också kan vara en sån ensam tid för många. Egentligen så är ensamhet ett stort problem här i Norge och i många land. Jag tror att vintern på grund av att det är mörkt och kallt och man är ofta mer inne och sånting så kan det vara en ensam tid för många. Och idag så har jag bara lyst att snacka lite om den ensamheten för att det är en förfärlig ting att føle sig. Jag vet att det att føle sig ensam, det kan føles mer smärtefullt än att ha en fysisk sjukdom. Det är förfärligt att føle sig ensam. Och bara føle är verkligen att man har ingen och sånt. Men jag ska si dig något för att uppmuntra dig i det. Du som føler att du är i en sån situation och du är lite ensam. Så jag vill säga si några tankar om det. Och det första är ju att du är faktiskt aldrig alene. Det är något du måste veta att du är aldrig alene. Du är faktiskt sammen med Gud hela tiden. Han är där sammen med dig hela tiden och du har faktiskt en ängel hos dig också hela tiden. Och jag vet att nu kan du bara sätta ner och dricka te med den ängeln. Det är kanske det man trenger många gånger eller en kopp kaffe. Men jag vill uppmuntra dig och si lite till dig som føler dig ensam att du benytter den tiden. Men att söka Gud, vet du vad? Jag har varit ensam i mitt liv. Jag vet att den gången jag var sjuk, jag var ju sjuk i 4,5 år. Då blev jag väldigt isolerad från alla folk. Jag klarte ju inte att vara så mycket med folk och jag kände jag missade väldigt mycket av mina vänner och sånting att det blev så vanskligt för folk att förhålla sig till och jag blev väldigt alene och väldigt isolerad. Och i en sån situation så kan man fort føle sig väldigt ensam. Men vet du, i den perioden där så bara utnyttjar jag att det fulla med att verkligen söka Gud. Och vet du att när du söker Gud så vill du finna han. Kanske inte den första dagen eller första liksom månaden du liksom står på att söka han. För någon så kan de uppleva det så att du bara verkligen får en skicklig möte med Gud liksom en gång, men andra så må du liksom faktiskt söka en period. Det är nog med det att den som sår med tårar vill höste jubelrop och den som verkligen liksom söker Gud, du vill få din belöning. Du vill det, han vill verkligen belöna dig. Och jag fick lov att erfara det att när jag sökte Gud av hela mitt hjärta så fant jag han. Han har alltid varit där. Han var ju där vid min sida hela tiden. Men när jag satte mitt fokus på han istället för att sätta sig ner och bara syns synd på sig själv och bara liksom føle på den ensamheten och føle på liksom hopplösheten, det är ingen som bryr sig om mig och det är ingen som ser mig och det är ingen liksom och sitta sån och på något sätt bara dra sig själv ned i mörker och ännu mer i mörker och syns så väldigt synd på sig själv. Så ska jag fortälla att Gud har framtid och hopp för dig. Gud önskar att du ska komma ut av den ensamheten. Han har goda ting för dig. Han har framtid och hopp för dig, legedom för dig, hjälp för dig. Han har goda vänner för dig. Men vet du att du måste söka han. Du måste verkligen söka han. Och vet du hur mer du får av Guds närvaro in i rummet ditt, hur mindre vill du føle av den ensamheten. Vet du, jag har haft stunder i mitt liv och jag plötsligt bara känner på den där, jag kan känna på ensamheten. Och så vet jag av erfaring från den tiden jag var sjuk att jag vet att med en gång jag sätter mitt fokus på Jesus och liksom verkligen liksom sätter på låsang. Begynner å tilbe han. Vet du at lovsang, det er virkelig en dør åpner til Guds nærvær. Grunnen til at du kjenner deg på ensomhet, er fordi at det er ikke noe Guds nærvær der. Det er grunnen. Jeg skal fortelle det rett ut. Du kjenner på ensomhet fordi at du har ikke Guds atmosfære rundt deg. Men en gang Guds atmosfære kommer ned i stua di, så forflyr all ensomhet ut døra, skal jeg love deg. Og du føler bare på kjærlighet, du føler på trygghet, du får kjent på glede, på begeistring, du er bare så happy, du har bare lyst til å danse. Og det er resultatet av Guds nærvær, for han er jo der hele tiden. Men vet du, hvis vi trykker ned den Guds atmosfære med all elendighet, med all håpløshet, og det er så synd på meg, det er så vanskelig med meg, og ingen liker meg, og virkelig bare tale mismodighet, så er det, da knytter det seg en ånd til det. Det står jo det, mismodighetens ånd. Gud har ikke gitt oss motløshetens ånd. Og det er noe med det at vi skaper en atmosfære med vår ord, med vår holdning. Og hvis du snur om på den holdningen,
Och liksom säga att nej, vet du vad, nu ska jag söka Gud. Nu ska jag sätta på låsen och tillbe han. Nu ska jag verkligen liksom bara fylla mig med undervisning om han. Jag ska be till han, jag ska snacka med han. Jag ska behandla han som att han faktiskt är här. Jag ska däcka på en tallerken till Jesus. Och så här sitter Jesus samman med mig och spiser. Vet du vad, han sitter där och spiser samman. Kanske inte du ser han fysiskt, men han är där samman med dig. Och hur mer du sätter din fokus på han, hur mer vill Guds närvaro komma i stua dig. Det vill rydda veck all den där andra atmosfären som har varit där. Och hur mer den blir ryddad veck och hur mer du fokuserar på Jesus och hans närvaro, hans godhet, hans löfter, hans trofasthet, så plötsligt så vill du känna på glädje. Du vill känna att han är där, du vill känna hans närvaro. Du vill känna att du är inte alene, att han faktiskt är där samman med dig. Han vill börja snacka med dig, uppenbara ting för dig. Och du vill plötsligt känna på glädje och begeistring och hopp och framtid igen, för det är det hans närvaro gör. Du vet att när vi bara är missmodiga, så är det all missmodighet vi känner på. Men det är inte sanningen. Det är ju från helvete själv. Gud, när vi känner på Guds atmosfär och Guds liv och Guds sanning, så kommer den glädjen och begeistringen. Så då har du det, hvis du känner på den här motlösheten och bara är ensam och det är så synd på mig, så vet du vad du ska göra. Sätt på låsang. Sätt på låsang. Börja tillbe Gud. Och inte häng dig upp i ordet låsang. Det jag menar är tillbe Gud. Tillbe Gud med din måte, med din musik, med din instrumenter, med din stämme. Om det är ord eller sång eller vem det är, sätt ditt fokus på Gud och verkligen bara tillbe han. Invitera han in till att dricka kaffe med dig. Säg Gud, jag vill vara med dig idag. Gud, okej, vad har du idag för mig? Jag har lust att höra din stämme idag. Fortell mig något spännande och nytt idag och visa mig vad dina planer för denna dagen är. Amen. Jag tror du hör själv att detta här kan vara med och verkligen öppna upp nya dörrar för dig. Och så kan du be om det, vet du, varje dag. Gud, öppna upp spännande dörrar för mig. Ge mig något göj att göra. Sänd en spännande folk i min väg. Jesus, jag ber om att någon ska be mig på middag. Gud, jag ber om att du visar mig vem jag kan be på middag, vem jag kan gå med, Gud. Och det är den sista tingen jag vill nämna i den här videon här sån. Hvis du är ensam och alene, please ta liksom lite sån ansvar över ditt eget liv själv. Är det något vi ser igen och igen och igen, så är det ju hur ofta det är människor som sitter ensamma, som sitter bara och väntar på att någon ska sända dem en melding, att någon ska invitera dem, att någon ska komma på besök till dem, men de gör ingen världens ting själv. Det är liksom ingen bryr sig om mig, ingen skriver till mig, ingen kommer till mig, ingen inviterar mig. Och så har du tänker helt ärligt. Nu vill jag att du ska tänka helt ärligt. Jag känner inte det, jag vet inte om din situation. Men jag tror att det sitter någon där som hör på denna. Så hvis du är helt ärlig med mig akkurat nu och så säger du, hur många har du inviterat den sista 2 månaderna? Jag säger 2 månader. Hur många har du skrivit melding till? Hur många har du ringit till? Hur många har du inviterat? Det är nog med det att man føler fort att man liksom, alla andra måste ju göra det. Och så glömmer man lite att man har lite ansvar själv och så tänker man liksom bara, ja, men en person har ju ringt till mig på ett halvt år, jag kan inte ringa den. Ja, men kanske den personen sitter och føler akkurat på detsamma. Det att du har inte ringt på ett halvt år och føler kanske att det blir liksom klent hvis jag ringer nå. Det är nog med det att det som regel så är det sån att bägge parterna sitter och føler på detsamma. Och så är det ingen som gör något med det. Jag vill bara att du ska ta initiativ. Ta ansvar för ditt eget liv och sänd någon en melding. Jag ska reklamera lite för Daniel Haddal sin bok. Jag fick läst den nå nettopp. Han har ju faktiskt skrivit den för en god stund sedan, men jag har inte fått läst den för nå. Jag kan verkligen anbefala den, väldigt väldigt god. Ta hand om och få fart på ditt eget Jesusliv. Och det är någon i den boken så är det kapitel som handlar lite om detta här. Och rätt och slett ta lite ansvar. Och skriv ner och då skriver han i boka si, och det syns jag var så bra sagt. Jag bara kände jag blev liksom inspirerad av det att jag verkligen som och så kunde ta det här med en video att skriva en månadsplan, laga en kalender och så ser du vem är det jag kan invitera? Vem är det jag kan ringa till och sända en melding till? Vet du vad? Det är så många som är ensamma. Du är inte alene. Det är så många som är ensamma som sitter bara och väntar. Och hvis du kan skriva i kalendern din på måndag den dagen, då ska jag invitera den personen, då ska jag invitera den, då ska jag göra sån. Och så har du nog glädje till, så har du nog sett fram till att planlägga. Och så gör du det. För några år sedan så jobbade jag i hemsjukepleien i Mandal. Och jag husker så gott att det här, jag kommer aldrig att glömma det här, för jag syns det bara var så talande för mig. Och det jag känner att det här är sån typisk bilde för hur vi är alltså.
Och det är sån jag var i en sån äldrebolig. Boligen var satt upp för att det skulle vara en äldrebolig. Hvor ensomme mennesker, enslige folk kunde bo i hver enkel leilighet sammen i dette bygget og ha felles arealer hvor de kunne komme ut og være sammen. Og det var bygd sånne stuer rundt omkring i alle etasjer hvor de kunne komme sammen og virkelig liksom bare ha fellesskap. Og så kom jeg var jo på planen min, så var det mange i denne leiligheten som jeg skulle besøke. Og jeg kom til den ene etter den andre. Og alle sier det samme og klager det, vet du. Og jeg er så ensom, og det er ingen som kommer på besøk til meg. Og tror du ikke disse her stuene ute var helt tomme? Helt tomme. Det var aldri et menneske å finne i disse stuene. Og dette her er så norsk kultur at det er så trist. Vi må bryte med det her, altså. Og de liksom bare sa at nei, det er jo ingen som går ut i disse stuene. Og så sier jeg, ja, men kan ikke du ta og så bare ringe på til naboen og så invitere henne på kaffe? Jeg vet faktisk at hun er faktisk ganske ensom, hun også. Og hun sier det samme som deg, at det er ingen som inviterer henne og veldig lyst til å komme og få besøk og at noen skulle komme til henne og sånne ting. Så jeg, ja, nei, uff, jeg kan jo ikke det. Jeg kjenner jo ikke hun så godt, og nei, jeg kan jo ikke det. Og jeg prøver å oppmuntre så godt jeg kan, men hun ønsker jo det. Hun sitter og sier at hun ønsker det så gjerne. Jeg bare, nei, jeg kan ikke det. Og så går jeg til naboen, og så spør jeg det samme, og så sier hun akkurat det samme. Jeg er så ensom, jeg kunne ønske noen kunne liksom bare invitere meg, og at jeg kunne liksom, jeg er ingen som kommer på kaffe til meg, og det er ingen som går ut den stua. Og så sier jeg til henne også, jeg vet faktisk at naboen din føler akkurat det samme. Hun sitter ensom hun også. Hun tør ikke helt å komme til deg, men hun ønsker faktisk å komme. Og liksom å ha fellesskap. Og så sier denne dama, nei, men jeg kan jo ikke gjøre det. Nei, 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 det blir jo vanskelig, og nei. Så når det kommer til stykket, så vil ingen gjøre noen ting. Og jeg gikk i etasje etter etasje. Og dette her var den samme historien til alle sammen, vet du hva? Jeg ble bare helt sjokka, for dette her var, det var alle sa det samme. Det var ikke et eneste menneske som bare liksom sa, ok, men da gjør jeg det, liksom. Og jeg prøvde å oppmuntre og si at ja, men sitter jo ensomme alle sammen, alle har lyst på besøk. Kan ikke du bare være modig og bare gå og ringe på døra, og så si, vil du komme på kaffe? Nei, nei, det var vanskelig. Så ja, men gå og sett deg i stua i det minste. Nei, og det ble vanskelig. Og sånn holder vi på. Er det rart folk er ensomme? Vet du hva, da tenker jeg bare at, vet du hva, da må du bare skylde deg selv. Du vil ikke. Det eneste du vil er å sitte og synes synd på deg selv. Og alt er så vanskelig, og du vil ikke ta initiativ, og du vil ikke gjøre noe med din situasjon. Tingen er at skal du komme deg ut av den ensomheten, skal du liksom bli fri, så kan du ikke vente på at alle andre skal gjøre noe. Du må ta initiativet. Du må selv gjøre noe. Du må ønske å bli fri, og du må være villig til å gjøre det. Og gjøre noe. Du kan ikke bare vente på at alle skal ringe til deg, at alle skal komme på din dør, og alle skal liksom bare varte opp deg og se deg. Du må se andre. Det står ikke så at en som lesker andre skal selv bli lesket, skal selv bli velsignet, står det. Hvis du velsigner andre, og ser andre, og oppmuntrer andre, og elsker andre, så vil også de oppmuntre og elske deg og se deg. Ikke tenk at det skal være den andre veien, at du må bli velsignet for å kunne velsigne. Du har ansvar for ditt eget liv. Du har ansvar for din egen lykke. Du må faktisk ønske å få venner og ønske å gjøre noe. Jeg håper at det har vært oppmuntring for deg. Vet at Gud elsker deg, og han vil ikke at du skal være ensom. Men hvis du velger det selv, så kan ikke Gud gjøre noen ting. Ser du det? Du må velge det selv. Du må velge å bli fri. Du må velge å faktisk gjøre noe med din ensomhet. Og nå snakker jeg jo til de som faktisk kan gjøre noe med det. Jeg vet at det er noen som kanskje virkelig er i en vond situasjon, hvor du har virkelig prøvd, og det ene og det andre, og det er bare ting er vanskelig. Og med deg så vil jeg virkelig bare oppmuntre av hele hjertet. Søk Gud, det vil jeg alle uansett. Søk Gud. Søk Gud, så vil han hjelpe deg ut av den situasjonen. Men du må ha et villig hjerte til å gjøre noe av det. Det er i hvert fall nummer én. I Jesu navn. Ha det godt.